Mina vänner, det är dags för Sveriges hetaste komiker. Ni ser honom först, ge honom applåder, ge honom jubel. Han kommer göra succé överallt, hela tiden. Mina damer och mina herrar, applåder för Fernando! Gracias, gracias. Eller som vi säger i Värmland där jag är uppvuxen, gracias. Så är det. Trevlig folk jag har här idag då. Helvete liksom. Kan jag börja med dig, tjena pingla. Hej, vad fint det är. Från Stockholm? Okej, okay. Har vi farfar här? Hallå? Härligt. Ja, inte du. Sluta hajla. Men... Tja, hej. Hej, du kommer få höra mycket kul nu, du. Det är inte från min sida, det är från min andra skitronera Frida. Det är okej. Fan, vad fin den är. Är ni tillsammans eller är det bara att du har tagit henne på gissan? Hur länge har ni varit tillsammans? En applåd, 50 år! Helvete! Hur klarar du av det? Han bara, nej, håll käften bara. Håll käften! På min tid så fanns det ingen som är. Fan vad skönt, fan vad grymt. Det är så här gamla som har tänkt här efter slavar som är. Skit i det! Och sen har vi här, är det tjejgänget eller hur? Du bara, nej, ta inte mig, ta inte mig, ta inte mig, ta inte mig. Men hej, är ni tillsammans eller är det swingersklubb eller hur? Ja. Nej, men jag vet hur ni är här i Stockholm liksom, jag har ingen aning. Ja, men liksom det är mutta, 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 kul. Det är liksom... Okej. Och här har ni, tjena. Hej, hej. Tja, yes. Fan, ni har inte fått någon ståplats eller? Nej, helvete, varför inte? Får komma i tid. Ja. Ni är som afrikaner, va? Nej, men jag tar det sen. Tar det sen. Och sen har vi här borta, hej, tja, tja. Bästa platsen. Något, absolut. Absolut. Nej, vad fan vad grymt. Vad har ni käkat? Inte alla på en gång. Vad fan har ni käkat? Vad fan har ni käkat? Helvete. Och sen har vi en jätteunderbar, trevlig herre här med skjorta liksom allting. Ja, ja, hej. Hej, hej. Hej, hej. Och det är din fru där också? Jag tror det. Jag tror det, och? Du kommer inte få knulla på länge, du. Det är det som du sa till mig på klubben. Nej, fan vad skönt. Har du körkort? Jag tror det. Jag tror du? Okej, okay. Okej. Så gammal är du inte. Vad fan händer? Okej, vad tycker du? Har du sett den där Volvo-serien? Den där Volvo-reklamen med Zlatan? Jag tror det. Du tror det? Shit, vad? Han bara, jag tror. Volvo-klubben går. Jag tror det. Är du dum i huvudet? Jag tror det. Man bara, för den här underbara, jag tycker jag älskar Zlatan som fan, men alltså den här reklamen som han gjort med Volvo nu, det är inte en sån här, det är inte en idolröst, det är inte en dolvinnarröst han har i alla fall. Det har ni, den här. Du gamla. Du fria. Du fjällar med dig. Jag vill dö i Rosengård.